Ja, Mats, det blev en tung förlust borta mot Troja i helgen. Ja, väldigt tung förlust. Vi gör inte en bra match i 60 minuter. Stundtals är det bra, men det räcker absolut inte till seger. Och sen är vi väldigt självkritiska. Vi gör ju bara ett mål trots allt och har 33 skott tror jag på mål. Och det är klart underkänt. Ni släpper in återigen in två mål snabbt efter varandra. Det såg vi även under försäsongen. Hur kommer det sig? Mest tillfälligheter den här gången. Det är två misstag och deras andra mål är en rejäl försvarstabbe kan man väl säga. Det är ju ett individuellt markeringsmiss och det kostar på den här nivån. Ja, det var väldigt många enkla markeringsmissar som såg ut från TV:n hemma i alla fall. Hur kommer det sig egentligen? Ja, vi har inte spelat ihop laget ordentligt än. Vi har ju spelat 7 matcher i European Trophy och det här var andra matchen. Och vi har ju mycket att lära fortfarande. Vi har ju brister i spelet, men vi jobbar ju febrilt för det och vi har tränat bra idag. Men vi känns som att dipparna än så länge är lite för långa och för många i matcherna. Än så länge de här två som har varit. Ja, jag håller med om det. Vi har varit alldeles för svajiga i matcherna. Stundtals ser det riktigt bra ut, men alldeles för ofta så släpper vi till för enkla målchanser för motståndarna. Det är inte godkänt. Hur ska ni se till att korta ner dessa till imorgon mot Södertälje? Vi har haft ett snack redan idag. Vi har tränat väldigt bra idag, så jag är övertygad om att det ser bättre ut redan imorgon. Och gör ni några mer konkreta förändringar inför matchen? Nej, vi är ett revansch 20-gäng, så som läget är nu så ger vi samma lag chansen igen imorgon.